Hey, hey, hey. Jag heter Rigo. Vad heter du, kompis? Tito, från Topa Sound. Infinite Mass, Latin Kings, Crossfire, Rigo and the Topa Sound. Tensta, hela vägen från Tensta. Hej, jag heter Patrik Magnusson. Jag heter Johan Ramström. Jag har ett produktionsteam som heter Rampack. You can call me Swingfly or Swingswinger, but everybody knows me as Swingfly. Jonas heter jag, spirituell ledare i Division of Laura Lee. Jag är David och jag är bara gitarrist. Hej, Blues. Jag heter Niklas, jag är A&R på Bonnier Music Publishing. Live performances is my career. Hela vår karriär går ut på just att spela live. Varje spelning är ganska viktig. För gör du en spelning så kan den generera 10 spelningar. Live-spelningar. Att vara förband är någonting som jag har sysslat med ganska flitigt. Man får exponering. Open an act! To name a few, öppnat för Rihanna, Akon, Busta Rhymes, Jay-Z. Erfarenhet är en viktig grej. Så det är bara spela och spela ännu mer. Opening act kan öppna ögonen på folk. Open an act!